drömde gjorde man och det var väl den bästa drömmen som gick i uppfyllelse. Jag tycker det är verkligen en sann dröm och jag tycker ni har gjort en jättebra insats. Vi är samtliga spelare jätteapplåd igen! Men det är dags att bara spelarna på isen som är betydelsefulla. En stab bakom är också viktigt. Och vi har, till början med så har vi tränare. Och det har vi Peter Johansson! Och Mikael Johansson! Och sen tredje Johan Lindström! Den som har tränat målvakterna är Magnus Stenström. Och den som håller reda på allt material är oerhört viktig i den här staben. Fredrik Andersson. Och utan en duktig sjukgymnast och massör så kommer inte spelarna till spelantid. Och vi har sjukgymnasten, det är Billy Nilsson. Och massören är Martin Frank. Och sen har vi ju någon som håller i trådarna också, en som ser till att spelarna kommer hit och som får också se till att de trivs som man är sportchef. Roger Hansson! Ja, om det inte räcker med sjukgymnast och massörer så får man gå till läkaren. Och det är Bengt Sturesson. Ja, och sen har vi en ordförande och vi har också en procent i föreningen som har försökt överlämna detta sammanhanget. Ordföranden som ligger bakom mycket av organisationen, Kjell Nilsson! Ja, Kjell. Då så, ordförande sysslar vi på ledarskapet, men Ängelholms kommun vill dessutom överraska med 10 000 till ungdomssektionen. Tack för det. Jag har hundratals hälsningar från hela Hockey-Sverige. Samstämmigt, ni har visat i Rögle vad som går att göra med lite medel, lika med pengar, men med stort hjärta och lagarbete. Ja, och sen har vi ju en antal spelare här. Vi kan få prata med några. Vi börjar med ledarna. Micke och Pivac, kom fram här. Och Johan.